in och sätt dig nu istället. Kalanka börjar snart. Va? Herregud, varför säger ni ingenting? Lina, Max, skynda er, Kalanka börjar! Vi skiter i Kalanka! Nu kommer ni in här, annars får ni inga julklappar! Varför kan vi inte spela in det istället? Spela in? Kalanka sänds en gång om året och det är nu. Får jag fråga dig varför du köpte den där videon? Alla har video. Pappa vet inte hur den fungerar. Kom och sätt dig här nu, var snäll.